här för att du ska prata om din karriär och det som är innanförskap och utanförskap i detsamma. Jag känner dig jätteväl och det som är en av dina absoluta styrkor är att du är så trygg. Och börja från början, ta oss med på den resan. När kom du i kontakt med idrotten och vad var det som gjorde att du fastnade för densamma? När jag var liten så, jag tror som det var då, man spelade många idrotter, man testade många idrotter. Och jag var inte annorlunda, jag testade fotboll, tennis, innebandy, golf, hockey. Men hockey var liksom, fanns ingenting som kunde mäta sig med det. Så att jag spelade hockey från det att jag var 5 år tror jag. Och var ensam tjej då i Rögles organisation på 400-500 pojkar. Så att det var ju min verklighetsbild någonstans. Det var ju, jag visste ju inget annat skulle, att det fanns ett tjejlag. Jag hade ingen aning om förrän jag var 12-13 år någonstans. Så att jag kämpade på där och fick väl liksom någonstans fightas för att få den här respekten. För det lärde jag mig tidigt att som tjej i en killdominerad yta på något sätt, eller hockey, som hockeyn är, där fick jag kämpa för att få respekt. Och när jag var ju ändå, jag kämpade mycket och fick respekt också för att jag spelade på samma nivå eller bättre än pojkarna långt upp i åldrarna. Men jag vet ju också många tjejer som inte har fått den respekten för att man kanske inte har varit så bra. Men jag tror det är ganska signifikativt för tjejer inom en mansdominerad idrott att man måste kämpa mycket, mycket mer för att. Och då blir man många gånger bra när man får det motståndet som man då möts av ganska tidigt. Men många slås ut samtidigt. Jag hade turen och hade bra ledare som inkluderade mig. Många gånger så märkte jag tidigt då att till exempel det här med att åka iväg och spela en match och så skulle det duschas efter. Och vad jag skulle byta om var ju alltid ett problem och jag var lika less varje gång. Att varför ska jag byta om i den här skrubben? Jag menar, de är pojkar, jag liksom, inget konstigt, jag kan väl sitta och byta om med dem. Men då pratade jag med mina ledare och sa, men varför gör vi det här till ett problem? Låt mig byta om med dem. Jag tror inte att de har några problem med det. Efter matchen sprang jag in i duschen, det tog 2 minuter max. Blev grymt snabb ut och sen sprang killarna in och duschade. Hur länge pågick det här? Men det var ganska högt upp på åldrarna och det är en vanesak. Det blev inget problem, men i början var det ju ett problem eftersom man sökte någonstans att Maria måste ha ett eget omklädningsrum. Och då blev det ett problem för alla, för då skulle man hitta någonting som löste mitt problem. Nu löste vi det själva. Så vad du vill ha sagt här lite, det är att om ledarna och omgivningen gör det till ett problem så blir det till ett problem. Absolut. Okej, när liksom började du känna att du är tjej då och det är lite mer motsättningar inom sporten? När började du känna och tänka så? Och vad var det du tänkte då? Ja, men jag tror i början när jag spelade så, jag blev ju van vid den här frågan hela tiden att oj, du spelar hockey. Och jag funderade ju efterhand såklart varför jag fick den här frågan. För mig var det ju så att spela hockey var det mest naturliga som fanns. Men jag fick frågan ofta, tidningarna skulle skriva om det, jag tror minst en gång varje säsong, och jag tänkte varje gång, men jag har ju skrivit om det här, vad är det för nyhet i att jag spelar hockey? Så att det blev ju någonstans min vardag. Sen när man kom upp lite mer i åldrarna så insåg jag att ja, men det finns tjejlag, det finns damlag, det finns serier någon annanstans, det finns college i USA som jag genast blev intresserad av, för där var ju, hörde jag, det var den bästa hockeyn. Men jag märkte ju också att hockey är ju en viss kultur också. Man går i en ishall och hör ibland språket som pratas där. Det är ju inte det vackraste om man säger så. Och det är någonting jag tror man växer in i. Att det är en kultur som ligger i väggarna och de äldre pratar så. Och då kommer pojkarna därefter och tar efter det här. Och jag tror ju att när man gör, liksom, går på de här små och förklarar någonstans hur man ska prata, hur man ska behandla alla, så kan man göra ganska stora skillnader redan där, för att då bryter man den här kulturen som jag tror inte man tänker kanske inte alltid på att den finns, men den är ju där. Vad är du mest arg/besviken på, irriterad på inom ishockeykulturen? Vad gör att det blir energiläckage? Ja, men det är ju att man, jag tror den här kommentaren om att, jag menar, om man pratar med förbundet till exempel, så att om att förändra någonting för tjejerna för att
till exempel vill man ha ett bättre damlag så måste man förändra någonting. Då kan man inte säga varje gång att det har alltid varit så här. Varken tjejer eller killar eller männen får pengar. Inget landslag får pengar. Men tjejernas situation är så enormt annorlunda att vill man ha ett bra lag så måste man också supporta dem på ett annat sätt och då måste man förändra. Och jag tror många gånger att man går tillbaka till hur det alltid har varit. Men vi gör inte så. Vi ger inga pengar. Och jag tror liksom att det börjar många gånger i styrelsen högst upp och sen vill man någonting då förändrar man. Då tänker man lite utanför boxen. Men det är så vanligt idag där man vill behålla det som det alltid har varit så tänker man och säger man att det är så här vi alltid har gjort. Det är så här det ska vara. Vad är en bra ledare för dig? Framförallt någon som ser alla elever eller idrottare, de små. De måste bli sedda. Det tror jag är nummer ett. För sen, blir man inte sedd så hittar man någon annanstans. Och det är samma sak som att bli inkluderad. Ses man inte, då blir man inte inkluderad. Så det skulle jag säga nummer ett. Sen tror jag en glad och varm tränare som inte ser att vinna är absolut prio ett. För att jag tror ju som ni var inne lite innan på att det har blivit lite fel kultur i Sverige med, och säkert i övriga världen också, att man satsar mycket just på att få fram en vinnare och då tar man tidig utslagning och man någonstans tar bort glädjen i idrotten, tror jag. För att jag tycker det är så intressant varje gång jag får lyssna på någon som har kommit ganska långt i sin idrott och de berättar om sin bakgrund. Då tycker jag mig höra varje gång att de har inte haft föräldrar som har pushat dem. De har fått liksom utöva sin idrott, man har fått testa många idrotter. Och där man har fått tävla på sina villkor, alltså tävla med kompisar för att det är kul. Det är ganska genomgående av dem jag har lyssnat på i varje fall, som har kommit väldigt långt och spelar i NHL eller spelar i höga serier, vilken sport det än är. Där man inte liksom har piskan på sig. Och jag tycker det är ganska häftigt ändå och man borde ta ut liksom det göttigaste där. Och det är ju att låta barnen idrotta på sina villkor och liksom mer med glädje. För då kommer utvecklingen också. För får man leka idrott? Ni kan ju tänka själv, varför idrottar de? Det är ju inte för att bli bäst i världen egentligen, utan det är ju vi som säger åt dem att träna så mycket för att ni ska bli bäst. För deras skulle det egentligen bara att idrotta för att ha kul. De gör ju någonting för att de tycker det är roligt. Men när du var som bäst då vid ungdomsåret, du var bättre längre fram. När du var som bäst då i Sverige 15-16 år, du var ju bäst i din ålderskull. Du är också den bästa svenska damspelaren genom alla tider i Sverige. Och då är det så här att när du är 15-16 år, spelade du med de som är lika gamla eller spelade du med pojkar som var 17-18 eller tjejer som var i A-lagsnivå? Hur rotationstränade du? Men jag spelade med pojkar hela vägen och jag tror inte att jag var någon. Jag tror att jag visst hade en viss typ av talang, det tror jag att jag hade. Men jag har alltid haft det här att träna extra hela tiden. Att jag har känt att jag vill nå så långt och bli så bra jag kan och har lagt ner extra tid på träning. Och det vet ni ju själva också att de som tränar mest, det kommer ju alltid förbi en med talang. Någonstans så bryts ju det och talangen sakta dalar för att man inte tränar och lägger ner tiden. Så att jag har nog varit en sån här träningsprodukt som ändå också haft det relativt lätt för hockeyn. Och det är kombinationen där med lite talang och framförallt träningsvilja har ju hjälpt mig jättemycket. Men jag har spelat med pojkar hela vägen upp i samma ålder. Jo, men en av grejerna som jag brukar ta upp, det är att jag spelade hockey med pojkar var egentligen aldrig något problem för pojkarna i sig. Oftast var det ett föräldraproblem där jag tog en annan, alltså en pojkes plats i laget då. Även om jag fick ofta höra så här, men det blir ingenting av henne, hon är tjej, hon kan inte fortsätta upp i vår förening eller så. Nu brukar jag ändå säga att men det blev någonting av mig ändå. Men faktiskt att föräldrar är oftast de som man vill så mycket för sina barn. Jag kan någonstans förstå det. Man vill inte att någon tjej kanske slår ut en pojke. Men om jag är lika duktig eller bättre så ska jag ju få spela. Hoppas jag då att folk tänker i föreningar också att flickor som är lika bra ska få vara med hela vägen. Nej, men det är klart de måste också stimuleras och kanske att man kan. Att allt handlar ju om att ha en öppen dialog om det, tänker jag. Att man pratar om det, att man inte som 11-åring ska behöva flytta till en annan klubb kanske, utan man inom föreningen kan lösa det på något bra sätt. Att om jag är 11 år och nu vet jag inte om jag pratar rätt
Hoppas det. Men jag tänker att inom en förening så kan man hjälpa barn på olika sätt. Att, ja, men då får de här fem spela med det laget om det nu finns plats. Eller göra extra träningar för de som vill. Man behöver inte göra det obligatoriskt. Att kommer man inte på alla tre träningar får man inte spela match till exempel. För jag förespråkar att en ung tjej eller kille ska få utöva många idrotter. För jag tror på det. Jag tror på att spela eller vara ganska bred. För att då också då hitta vad man vill göra och utvecklas på många olika sätt. Inte bara inom sin idrott från det att man är 8 år. Då är man slut när man är 11. Jag förstår att många slutar då. Ja, jätteroligt att vara här. Det är fantastiskt att kliva upp på scenen efter en sån fin idrottare som Maria. Och jag ser med spänning fram emot Olivia senare ikväll också. Jag har aldrig hört henne prata med. Jag har ju sett hennes karriär och jobbat med fotboll länge. Så jag jobbar som idrottspsykolog. Jag har en bordtenniskarriär. Jag brukar passa på att säga att jag har slagit Waldner. Jag säger inte hur många gånger jag har förlorat. För då blir det en lång föreläsning. Men däremot vill jag trycka lite grann på den här boken som Chris pratade om också. Gör det bättre själv om du kan. Det handlar just om talangutveckling. Den vänder sig till föräldrar, men det skulle lika gärna kunna vara till tränare. Men framförallt då vill jag trycka på idrottsföräldrar, en Facebookgrupp som jag har. Där jag försöker lägga ut saker som stämmer överens med praktisk erfarenhet och god forskning. Och det är det jag försökt sammanfatta i boken som det ligger några extra ner också om du vill kika på senare idag. Men faktiskt så är det sådär också att det blir faktiskt rätt kontroversiellt ibland när man står och säger såna här saker. Dels blir det många uppfattningar som är märkliga. För jag säger egentligen att elit existerar inte för barn och unga. Utan för mig är det bara mer eller mindre motiverade barn och unga. Som senare, som en slutprodukt, kan bli en elitidrottare. Men elit för mig, det är ju bara en slutprodukt. Det finns inte på ungdomssidan. Det finns inte för man tävlar mot andra vuxna människor. Sen kan en del göra det lite tidigare. Sara Sjöström gjorde det när hon var 15 år. Eller Jan-Ove Wallner gjorde också det. Han var i EM-finalen när han var 15. Och då är man elit när man tävlar mot andra vuxna. Men så fort man tävlar mot andra ungdomar eller barn, då är det inte elit längre. Och den som pratar om det, den, ja, om jag ska sticka ut hakan då, tycker jag pratar i nattmössan. Nej. Faktiskt. Idrottsstarten är någonstans runt 6 års ålder. 5-6 års ålder. Min dotter började med gymnastik när hon var 4-5 år någonstans där. Men man kommer i kontakt med idrotten där, 5-6-7 år. Man kommer in i en idrottsförening och det är ett gäng med människor, barn, som håller på, leker, tränar en del, byter idrotter, har latcho och tävlar en del och så vidare. Och i den här gruppen, den gråa boxen här, så vet man inte speciellt mycket om de här barnen. Det enda vi vet är att de som är mest motiverade för tillfället kommer att fortsätta. Och de som är lite mindre motiverade, där är ju våra ledares uppgifter att skapa motivation hos dem så att de stannar. Eller om de slutar i den idrotten de håller på med, kanske börjar med en annan idrott. Eller de idrotterna de håller på med. Så det är det man kallar för tidigt engagemang också. Att en del väljer faktiskt en idrott ganska tidigt och fastnar lite extra för den. Och det är heller inte fel egentligen så länge det är en allsidig träning i den här gruppen. När man kommer upp där i tonåren, tidiga tonåren, då sker det någonting i de här grupperna med barn som håller på med idrott. Vi kan se en grupp kanske öka lite i träning och sådär, men tävlingen blir inte speciellt viktig. Den vänstra stapeln här som är, ja, jag vet inte hur tydlig den är, men den ska vara grön i varje fall. Det är en grupp med människor som fortsätter vara aktiva, men ja, om man tänker sig kanske så här, fitnessindustrin har ju upptäckt den här gruppen av människor. Eller de här långloppen som finns, alltså Vasaloppet och alla från ö till ö som är någonting stort som händer i Stockholm i varje fall. Man simmar och så springer man mellan öarna i skärgården. För mig låter det väldigt kallt och obehagligt, men säkert väldigt spännande och utmanande det också. Men alla de här människorna, de fortsätter att ha ett aktivt liv. De kanske köper en hund och går långa promenader eller gör någonting annat. Går och springer med kompisar, spelar innebandy på torsdagskvällar och med jämlika. Den andra gruppen där ser vi, den gula då, där är en grupp med barn som är 13, 14, 15 år som kommer in i det som kallas för specialiseringsår. Här är det att man börjar välja lite mer mot en idrott och kanske går över helt till en idrott. Tävlingarna börjar bli lite sådär,
lite viktigare och lite fler. Och träningsmängden börjar öka också. Inte så där jättespeciellt ännu. Men det där kallas för specialiseringsåren. Inte för att man satsar stenhårt och tränar fantastiskt mycket. Utan det kallas för specialiseringsår. Att man går från några stycken idrotter och så smalar man av till en idrott. Oftast. Så vid 15-16 år någonstans kan man säga, 15-16, så är det oftast att den här gruppen har bara en idrott. De hinner oftast bara en idrott. För det är just där i den åldern, 15-16 år, som det exploderar. Från 15 till 20 kan man säga, så tränar den här gruppen enormt mycket. Och tävling blir viktigt. Familjerna börjar planera hela sitt liv kring de här barnen ganska ofta också. För de blir jätteintresserade och vill bara hålla på med det här. Och det är där den stora skillnaden kommer i de här två grupperna. Alltså just vid 15-16 års ålder. Att det blir en stor skillnad. Och det är här vi hittar många av dem som så småningom också kommer att bli elitidrottare. I den gröna gruppen där så har vi de som kommer att ha en aktiv livsstil. Och kanske håller på hela livet och engagerar sig som ledare, finns med i föreningslivet eller då har en hund och går ut med. Så det är det man kallar för friskvårdsmodellen. Det här är det viktigaste uppdraget för Riksidrottsförbundet. Det här är en del av strategi 2025. Att man ser ju så tydligt idag att dels så är det färre som kommer in i idrotten. Jag tror snittåldern ligger under 11 år nu. Jag hörde nog att det var 10,8 år att snittåldern är där barn slutar i en idrottsförening. Det är ju knappt att man har börjat i idrotten när man kommer upp i den åldern. Och det är det som gör mig lite orolig. Kommer man aldrig in i idrottslivet så minskar också chansen att få ett aktivt liv resten av livet. Sen har fitnessindustri och sådana saker ökat i omfattning, men det täcker inte upp hela bortfallet. Det är svårt att tänka med. Den här då, den gula här, det är motivationsmodellen. Här har vi en stor chans, eller en större chans. Det är fortfarande en liten chans för det är väldigt, väldigt få som blir elitidrottare. Men det finns en chans att bli elitidrottare som är relativt god där i jämförelse med den gröna modellen. Och som sagt var, det finns ju en tredje del här. Den som kallas för standardmodellen och som ni redan har gissat vad det är för en modell. Ja, den kallas ju standardmodellen för att det är den vanligaste modellen som finns i Västeuropa idag. Och det är ju den tidiga specialiseringen. Problemet med den tidiga specialiseringen det är ju att egentligen de här investeringsåren som ska komma någonstans efter 15-16 års ålder upp till 20 års ålder den flyttar man ner och lägger här nere helt enkelt. Så här nere så försöker man få små killar och tjejer att träna specialiserat och rikta in sig mot en idrott och träna ganska intensivt att försöka vinna pokaler brukar vara ganska viktigt i de här miljöerna också. Och det här är ju en hel del negativa effekter som man tyvärr får dras med kanske hela livet. För den här är faktiskt inte den så kallade standardmodellen, är faktiskt inte den bästa modellen om man vill bli elitidrottare. Och det är heller inte den bästa modellen om man vill ha ett livslångt idrottande. För här är det ofta selektion som gäller, för det gäller ju att vinna redan här nere. Det är viktigt att vinna här nere. Och när man blir bortvald här nere och inte duger längre så är faktiskt risken att man ploppar utanför hela modellen. Och det är ju det som är det stora problemet. De som slutar här väljer ofta själva att nej, det var nog inte det här jag ville. Utan det var någonting annat som jag tyckte var mer intressant. Men sannolikheten att de försvinner från det här spåret och hamnar i det livslånga spåret här. Det är mycket, mycket högre. Så man kan säga tidig specialisering, om man tittar på forskningen och på min också erfarenhet. Och när vi lyssnar på Maria här också. Så är det faktiskt ingen effektiv metod. Plus att det är så också att det finns behäftat med både psykiska och fysiska och kanske sociala negativa effekter. Man ökar risken helt enkelt. Och för mig så ger ju det här också en del etiska och moraliska ställningstaganden. Om jag står i en idrottsförening som väljer att tidigt specialisera så ska jag veta det att risken för fysiska skador är högre. Risken för psykologiska skador vill jag inte säga, men en ökad psykologisk belastning på både kort och lång tid är högre. Och då måste jag veta det när jag väljer den här modellen. En applåd, Olivia Skog. Var kommer du ifrån? Jag brukar säga att jag är från Falkenberg för att det brukar folk fatta vad det är. Säger jag vad jag verkligen är ifrån så vet nog ingen vad det är. Så jag säger Falkenberg, men jag växte upp i Drängsred
Alltså en mil, är det någon som vet? Ja. Oj, oj, det oh var my många. God. Oh, det är rätt många. Men gud. Kanske jag ska börja säga Drängsre då. En mil utanför Drängsre. Så att då förstår ni kanske att jag bodde ute i skogen. Jag började när jag var 6 år gammal och då fanns det inga 6-åringar. Så jag fick börja med min systers lag, 3 år äldre. Och ja, var väl med dem i några år tills jag sen kunde börja med jämnåriga. När upptäckte du att shit, jag är ju bra i fotboll? När började du tänka på nu ska jag satsa på fotbollen? Inom citat. Jag upptäckte ju tidigt att jag var duktig för att jag började som 6-åring med 9-åringarna och var liksom bra där också. Ja, kanske det, jag vet inte. Men där jag blev så glad nu när jag såg på Johans, eller lyssnade på Johan här, och att jag har gjort helt rätt, har jag märkt i min karriär hittills. Och, alltså, för jag började inte satsa förrän jag var 16, 17. 16 var jag nog, ja. Då valde jag fotboll och då körde jag stenhårt på det. Så du hade flera idrotter du höll på med? Ja, jag har gjort det mesta. Berätta. Ja, men volleyboll, bordtennis, innebandy och fotboll var det väl mest. Och sen, som sagt, hemma på gården med mina systrar gjorde vi typ allt. Badminton. Vi hade en laggård också då. Så jag gick in där och spelade badminton när det blåste. Ja. Men det är ju ganska intressant. Upplever du då, Olivia, att du har blivit så pass bra tack vare att du höll på med flera idrotter? Jag känner att alla går vi ju vår egen väg såklart, men jag tror aldrig att jag hade varit här idag om jag hade bott i en storstad till exempel, och där man ofta börjar tidigare och satsar på en sport i tidig ålder. Det tror jag aldrig någonsin att jag hade uppskattat. Vad får du att säga så? Nej, men för jag har alltid tänkt så här, gud vad kul det hade varit att bli fotbollsproffs och spela landslaget, men jag har liksom aldrig tänkt, jag måste ju träna för att komma upp dit. Utan jag har mest bara haft kul. Och det brukar jag säga hela tiden, att det har verkligen varit det som har gjort att jag har tagit mig hit. Och det är att jag har inte stressat över att jag måste träna hela tiden, utan bara haft kul. Så under den här, till exempel elitlägret i Halmstad, som ska tydligen vara då det lägret som de bästa i Sverige samlas på när de är, vad är man, 15? Ja, det hoppade jag över till exempel. Jag tänkte att nej, det behöver inte jag gå på. Så jag åkte och konfirmerade mig istället. 3 veckor på ett sånt sommarläge och konfirmerade mig. Och det var skitkul. Mm. Och missade hela det. Så då missade jag ju chansen då att komma med i ungdomslandslagen. För det är ju från det lägret som de då tar ut till landslaget. Men jag brydde mig jättemycket om fotboll. Men jag hade inte alls den här stressen över att jag måste komma med i de lagen liksom nu. Det gick bra ändå. När blev du uttagen i något landslag? När var det första gången du fick ett brev eller ett telefonsamtal? Ja, nej men det var ju alltså, helt plötsligt dök det upp ett sånt brev hemma. Och jag kan ju säga att alltså, bara för att jag växte upp det jag gjorde, så var det väl så att vi kanske var lite isolerade från verkligheten lite. Så visste väl egentligen inte riktigt vad det var för brev jag fick hem. Jag bara, mamma, nu har det kommit ett kuvert här med en landslagslogga på. Vad är det här? Och så öppnade jag upp det och så står det att jag ska åka till Stockholm. Alltså, bara det var ju helt sinnessjukt. Men då måste jag ha varit 16, slutet där någon gång. Så att jag missade kanske 2 läger eller någonting. Sen kom jag med i landslaget. Hur reagerade killarna när du var så duktig? Jag har faktiskt bara haft väldigt goda killar som jag har spelat med. För det har mest varit, jag har mest haft killkompisar under de åren. Och de har ju bara varit så här, alltså, jättepositiva till att jag har varit så duktig. Det har väl mer varit tjejerna då som
inte varit så schyssta alltid. Är det bara för att du har varit framgångsrik eller? Ja, men det måste varit delvis det och delvis att jag hade så bra kontakt med killarna. Är det någonting som du kan utveckla? Jag menar, har det någonting med utseende att göra eller har det att göra med att du var bra specifikt på fotboll eller en kombination? Om du vågar vara ärlig eller öppen. Men, ja, det var ju framförallt då att jag var bra på fotboll och så var tjejerna då liksom avundsjuka. Och då liksom kallade mig jättefula ord och den biten. Men det, ja, det är väl sånt man får ta. Jag hade ju fotbollen att falla tillbaka till och det var inte så att det tryckte ner mig så att jag inte ville spela bara för att de skulle gilla mig. Utan jag hade många som stöttade mig. Men fint att du säger det, den sista meningen. Många som stöttade mig. Vilka hade du som stöttade dig? Hade du ledare då? Hade du förening som sa att Olivia, skit i dem. Vi tror på dig. Eller hur funkade det? Men då, det var ju under mellanstadiet där som det var värst med tjejerna där. Men jag hade ju killarna bakom mig. Och de, så länge jag hade dem och bra lärare så gick det. Vad har lagidrotten givit dig då? Vad är de finaste grejerna som du har fått med dig? Framförallt, alltså verkligen gemenskapen och kompisar. Det finns ju på riktigt ingenting bättre än att utöva den sport man älskar ihop med människor man älskar.